Hej Pajka. Hej. Det blir en sån här helg-vlogg idag. Mår du bra? Jättebra. Maxi? Yep. För helvete. Vi är på väg till Kärragärd i Laa. Och ska spela ihop med... Moderna Tider. Moderna Tider, ja. Och här har vi dagens chaufför, Uppling. Hej, hej. För att vi ska kunna ta oss en pils nu. Ja. Så att... Det är lördag, så att... Jajamän. Så vi ses om en stund. Jag fick riktigt god landsbygd här förut. Mitt ut ingenstans. Jo, det är nog här snart. Laa är här snart. Ja, det är stort, men jag vet inte fan. Där står det. Va? Jag ska. Kärra gör det Laa. Är gött. Hej då. Här spelar vi ikväll sen. You're right.